Hej! Vi ska göra ett litet experiment där vi undersöker om saltet påverkar hur isen smälter. För det är så här vintertid att man brukar salta gatorna. Och då borde ju saltet göra någonting, påverka isens temperatur. Och för att göra den här undersökningen behöver vi två lika stora bägare. Vi behöver två lika stora isbitar som jag har lagt här i. Och det har gått en stund så de har börjat smälta. Gått lika lång tid. I den ena bägaren har jag skrivit, på den ena bägaren har jag skrivit salt. För där ska vi hälla i salt så att vi kan hålla skillnaden på de två bägarna. Vilken vi har salt i och vilken vi har inte salt i. Det vi behöver mer är termometer för att mäta temperaturen. Och sen så behöver vi ta tid. Och då ska vi göra en tabell där vi skriver in tiden. Och temperaturerna i olika intervaller för att se om det är någon skillnad i förändringen av temperatur när man häller i salt eller inte. Och här har jag två termometrar som jag har startat upp. Den ena visar 19,7 och den andra visar 20 grader. Så de är inte helt identiska men väldigt lika i grader. Så jag lägger in de här och så kommer jag pausa filmen. Så att termometrarna hinner läsa av temperaturen i vattnet. Och när de är, ja, det ska ju vara samma temperatur ungefär i bägge två. Så ska vi börja hälla i salt i den ena bägen. Ja, nu har jag väntat någon minut och det verkar vara svårt att få exakt samma temperatur i de här. Kan vara någonting med termometrarna. Men i den ena bägen så är temperaturen nu 3 grader Celsius. Inte 30 utan 3,0 grader Celsius. Och i den andra är det 5,1. Nu ska jag hälla i salt i bägaren märkt salt så ska vi se om det blir någon skillnad. Så, häller i salt. Kör runt. Saltet blandas. Temperaturen verkar ha sjunkit här. 1,2. 0,2. Och i bägaren utan salt så är temperaturen 5,2. Okej, så det verkar vara kallare i bägaren med salt. Återkommer om en minut när vi har... Då skriver jag nu efter en minut att det är i bägaren med salt 1,2 grader och i bägaren utan salt 3,4 grader. Dags att göra en avstämning igen efter en minut. Ja, nu har det gått flera minuter, men i saltbägaren är det nu ordentligt kallt. Minus 4,0. Det är fortfarande i vattnet 4,2 till och med. Och jag runt här så sjunker temperaturen 4,8. Okej, så det är flera minusgrader här. I bägaren utan salt, får jag röra runt här också, är vi nära nollan. Det är nära nollgradigt vatten men inte riktigt. 1,6 grader Celsius. Vi tar ett mätvärde till för att se om det här håller i sig. Och sen så ska vi komma fram till slutsats. Sista mätningen nu och det har gått 5 minuter. Och vi ser att i bägaren med salt och is är det nästan 6 minusgrader. Och ändå är vattnet flytande. Titta över, 6,1 minus. Och ni ser att det är flytande vatten. Det borde vara is. För vid den här temperaturen så är vatten is. I den andra behållaren kommer vi inte under några minusgrader. Det är 2, det är kallt vatten, 2,2, 2,1, men inga minusgrader. Så vad kan man dra för slutsats av det här? Jo, i bägaren när man blandar salt och is så sjunker
vattnets fryspunkt. Så att det kan bli kallare än minusgrader. Det kan krypa ner mot minus 6,2 och ändå har vi i bägaren vatten. Inte is, utan vatten. Så varför lägger man då salt på gatorna? Om man lägger salt på gatorna så kan det bli, om det är runt 0 grader så fryser det inte. För det måste bli mycket, mycket, mycket kallare för att det ska bildas is. Därför saltar man vägarna. Du kanske undrar hur mycket man kan sänka vattnets fryspunkt om man har isalt. Här kommer vi inte ner till mer än minus 5,5. Och när man saltar vägar så brukar man göra det ner till minus 18 grader. Den senaste uppgiften jag har är att om man har vanligt salt och mycket salt, så att jag mättar den här lösningen så att det är så mycket salt att jag inte kan lösa mer salt. Då skulle jag kunna sänka vattnets fryspunkt till minus 21 grader, men inte mer. Sen beror det också på vilken typ av salt man använder. Vi har vanligt koksalt här i skolan. Det finns andra salter som kan sänka fryspunkten ännu mer. Hur som helst, poängen med att blanda in salt i vatten är att fryspunkten sjunker. Så vattnet håller sig flytande och blir inte is.